Spelar vi nu eller? We are live. We are live. Tja, Johan heter jag. Jag är vd på Next State. Och kolla här, det här är vårt jävligt härliga kontor dit vi söker en copywriter. Och hur är det att jobba här? Vad är det här för företag? Hur grymt är det? Och jag måste säga att det är ju faktiskt väldigt... Får lite pingis. Det är så jävla sjukt. Det är väldigt grymt. Vi ska börja här borta. Vi tror på det här med värderingar. Vi är ett väldigt värderingsstyrt bolag. Den första värderingen, det är mod. Och att vara modig. Den andra värderingen, det är att vara kärleksfull. Eftersom vi tror att det finns väldigt många företag där man ska skapa resultat och massa driv. Det är hårt och folk är inte så snälla och schyssta mot varandra. Så det tycker vi ska ändra på. Sen så tycker vi om att ha roligt också. Och en sak som vi brukar göra, det är att vi brukar tävla härifrån till dit. Och så har vi lite hinder och grejer. Det brukar ju gå jättebra. Så vi ser vad som händer om jag provar. Den tredje, det är driv. Och vi tror att ska man åstadkomma någonting, då måste man ha driv. Och vi tror inte på motivation. Det är som att slå på en död häst. Det funkar liksom inte. Utan alla som jobbar här, de är redan motiverade från början. De har det känns i varenda cell av kroppen att de vill göra någonting riktigt bra. Då kan vi jobba med inspiration istället. Det fjärde, det är hälsa och energi. Det engelska ordet, det är vitality. Och vitality, det är ett fantastiskt. Det är som kombinationen av hälsa och energi tillsammans. Vi har ju människor som är 20 och sen har vi människor som är 60 här. Men alla är unga, om du förstår vad jag menar. Därför har vi en massa saker som träning gemensamt på arbetstid. Vi har Sveriges bästa löpcoach. Gör vi kundevent med regelbundet. Och massa sådana grejer som bygger energin som gör att vi är pigga och krya och kan göra någonting bra. Sen så efter det så har vi, som du kanske har märkt, så tror vi extremt mycket på lekfullhet och glädje. Eftersom om man ska vara typ 8 timmar varje dag, då måste det vara kul! Ja, här har vi Jens som är redaktör, vi har Frida som är designer, vi har... En massa projektledare som står här, Hanna och Ulrika. Och sen så har vi Michelle som är motion designer och som är grym på att göra film. Och här har vi Anki som är chef för allting som vi levererar, som kommer att vara din chef. Hon kommer att ställa en massa svåra frågor. Det som är grejen, som jag tror är viktigt att du tänker på, det är ju att det handlar om att ha kul samtidigt som det handlar om de andra värderingarna. Och vi är på väg på en resa. Vi håller på att bli ett internationellt bolag. Vi tror samtidigt på att det är oerhört viktigt på att behandla personal bra, att skapa en kultur där det är kul att vara, där man utmanas, utvecklas och inspireras. Och därför så finns det möjlighet att jobba hemma, det finns möjlighet att ha massa friskvårdsbidrag, tjänstepensioner och allt sånt där. Det som jag vill att du tar med dig, det är också att det finns möjlighet att växa. Tycker du att det här verkar skittråkigt? Ansök inte. Är du en slöfock eller en tråkmåns eller liknande? Eller amatör, ansök inte. Men tycker du att det här stämmer in otroligt bra på dig, se till att bli en del i vårt gäng. Se till att vara våra nästa copy som jobbar högt upp i organisationerna med vd, försäljningschef, marknadschef och driver resultat på riktigt. Om du blir peppad på det här, gå in på din mail och sen skicka ett mail till jobba@nextstate.se. Och är du ubergrym så kommer du få komma på intervju med Anki och vi kanske erbjuder ett jobb här och vara med på våran resa. Det skulle jag tycka vara grymt kul. Ska vi köra om allt från början?